Jag heter Lotta Gunnarsson och är oppositionsråd här i kommunen. Oppositionen består av Moderaterna, Centerpartiet, Liberalerna och Sverigedemokraterna. Och vår uppgift är att granska de styrandes förslag och beslut. Och med det sagt så vill vi önska er alla en riktigt god jul och ett spännande 2022 som också är valår.